12. För sådär 12 år sedan i Tyresta fanns en tvättmaskin som lät otroligt illa. Om den berättar Dolda Rutgers här. Det är slut på husfriden. Mardrömmen har slagit in. Det värsta av alla krigen förs i våran tvättmaskin. Man vaknar upp på morgon utav ett väldigt dån. Sträcker på sig och undrar, var kommer det ifrån? Det är bara tredje världskriget som har brutit ut i våran tvättmaskin. Domedagen nalkas, livet når sitt slut när kriget kommer in i vårat hus. Hela marken skakar, ingen seismolog som har en seismograf. Eller är det bättre med en arkeolog som gräver ut det som var våran gård? Man kommer hem från skolan, möts av buller och brak. Stänger försiktigt dörren, men handtaget ramlar av. Väggarna börjar rämna, vi måste ta oss ut. Vad håller på att hända? Ta det aldrig slut. Det är bara tredje världskriget som har brutit ut i våran tvättmaskin. Domedagen nalkas, livet når sitt slut när kriget kommer in i vårat hus. Hela marken skakar, ingen seismolog som har en seismograf. Eller är det bättre med en arkeolog som gräver ut det som var våran gård? Undrar vad man ska göra, vad ska man ta sig till? Med saker som låter mycket mer än man vill. Jag vet vad vi brukar göra med saker som tar plats och låter väldigt illa. Vi säljer dem till Mats. Det är bara tredje världskriget som har brutit ut i våran tvättmaskin. Domedagen nalkas, livet når sitt slut när kriget kommer in i vårat hus. Hela marken skakar, ingen seismolog som har en seismograf. Eller är det bättre med en arkeolog som gräver ut det som var våran gård? Nu har det blivit dags för ett kärt återseende. Mike, varsågod. Mike the man, du. Hej och välkomna till Mike. Idag ska vi prata om etanolets framställning. Ni som såg förra delen av Mike the man då, det är jag. Eller jag är inte Mike the man, men jag spelar Mike the man. Jag hade förklarat i förra delen. Ni såg att vi besökte en odling av rovor och betor. Och när rovorna och betorna har växt färdigt, då ska de vara ungefär en omkrets på 8-14 cm. Då för man dem i lastbil på ett stort flak hit till den här fabriken bakom mig. Där produceras etanolen. Man hejvar ner de här betorna och rovorna i ett stort kokkärl. Och tät trafik här. Och när detta är gjort så kokar man dem tills de uppnår en temperatur av 200 grader. Då får de ligga i det här badet i cirka 10 dygn. Och sedan är etanolen i princip färdig. Det är lite hemligt med det här byggnaden bakom mig, så vi vågar oss inte närmare den så här. Vi kan absolut inte gå in. Och låt säga att ryssarna skulle anfalla, då skulle det här etanolfabriken vara bland de första målen. Så det är egentligen en rikshemlighet. Så hoppas jag inga ryssar tittar på det här programmet. Nu är inget fel på ryssar på något vis, men
Men ja, jag vet inte om det är så roligt egentligen det här med etanol, om ni uppskattar att vi pratar om sånt. Jag tänkte kanske prata om något roligare, till exempel bandy. Vi beger oss istället till studenternas idrottsplats för att bevittna en match där. Häng med! Studenternas IP på nu, en härlig idrottsarena. Så är det om ryssar, och då kommer jag tänka på bandy, för att Ryssland är ju förmodligen världens främsta bandynation. Och här i Uppsala har vi haft spelare som Sergej Lomanov och Vitalij Fyenko, som är två av de allra största. Här bakom mig spelas nu matchen Sirius Västerås SK, och det står i nuläget 2-2. Vi kommer inte ha tid att stanna kvar på den här matchen, utan vi ska dra vidare. För det finns nya platser att utforska i det här programmet som heter Mike. Nu har vi lämnat studans tjugo kim och begett oss till lugna konditori Fågelsången. Ett anrikt gammalt konditori i Uppsala. Funderar lite varför det hette Fågelsången, men jag tror att vi har svaret här alldeles på andra sidan gatan om Fågelsången, nämligen Svandammen. Här finns massa fåglar. Det är väldigt mörkt, men det är många fåglar. Svanar och änder och annat. Så vi kan locka hit dem. Det kan inte fungera. Ja, det är som det är med det. Bakom oss här så har vi slottet som uppfördes på uppdrag av Gustav Vasa. Och ja, kastar vi det. Nej, inte äta prillan! Ankan, inte äta prillan där! Så blir den, ja, det är farligt för fåglar. Slottet bakom oss, Gustav Vasa lät bygga många herrans år sedan. Bakom den finns den botaniska trädgården, som är väldigt vacker och innehåller väldigt många olika växter. Linnéanum, Linné är ju stor här i Uppsala, hans 300-årsjubileum sedan han föddes har varit i år. Nog om detta. Det är slut från Mike för den här gången, men vi kommer tillbaka. Och nästa gång ska vi titta lite grann på pyssel. Roligt och intressant pyssel inför julen. Så välkomna åter. Chip! Kvällens Justus citat är ett av hans bättre. Här är. Ja, nej, det tycker jag. Alltså, vi kör visning och det spelar ingen roll. Vi kan hålla lite koll på vad som händer och för. Var åker du inte till månen, hoppas jag att du. Ja, men ja. Var ska du någonstans? Var ska du? Ja, härligt. Ja, det brukar jag åka borta. Hackmat hit och hackmat dit. Hackmat hit och dit. Gabriel är slut för ikväll. Välkomna åter imorgon.